flaska skumpa i bussen innan. Jag har lagt den i frysen. Men den här jävla skumpan var på 7%. Du, Simon såg det. Det var en fulltecknad film på det, alltså. Sån här slushy. För det luktar så jäkla mycket skumpa i bussen just nu. Det är inte för att det är så glatt som man skulle kunna tro. Det är helt vanlig orkesterbuss. Du, Linnet, är du med nu? Ja. Ja. Johan, är du med på jävla solen nu då?